Inte en chans. Inte det. Vad bestämmer man till hus? Bra. Oj. Titta. Det är lite vingligt, va? Nu tar vi en stort. Get upp. Hej, Rasmus. Pappa, nu ska du vara med i gruppen. Vad heter jag? Vad heter Alvas pappa? Vad heter bebisen då? Vad heter storasyster? Ina. Vad heter farmor? Alva. Vad heter farfar? Elle. Tigglaren! Titta på mig! Vad heter mamma? Mamma. Apelsin. Mumin mamma. Min mamma. Och pappa. Farmor, titta på och mig. En gång till. Tigglaren! Och pappa. Upp och hoppa. Vad heter bil? Vad ska vi göra ikväll då? Vad ska ni göra ikväll? Vem ska tända in den? Vad ska vi göra då? Var är mamma och pappa då? Var är mamma och pappa åker? Namnam. Hämta namnam. Är de här lite båt? Katina Osta. Fångar det här till farmor så länge ska vi visa. Kom här. Tina. Är det slut? Nej. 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 Nej.